den här uppgiften ska beräkna funktionsvärdet i den punkt där f' av x är lika med 0. I den tidigare uppgiften så räknade jag ut nollställena till derivatans funktion och då fick jag att x är lika med 2. Så det jag behöver göra då för att räkna ut funktionsvärdet är att ersätta x:et här med en 2 och dx:et här med en 2. Så jag räknar ut funktionens värde när x är 2. Så får jag 20 gånger 2 minus 5 gånger 2 i kvadrat. 20 gånger 2, det är 40 minus 5 gånger 4 som är 20. Så 40 minus 20 är lika med 20. Så svar. Funktionsvärdet, det är ju då alltså 20. Så svar, jag räknar ut av funktionsvärdet f av 2 är lika med 20. Sådär.